Fan vad gud. Ja, det är vad är det för något? Mediapress. Vi har pressat. Ska vi snacka om en nyhet eller? Ja, men det är. Ska vi sitta här nu? Ja. Fan grattis! Så jävla gud. Vad hände innan matchen? Vad hände innan matchen? Vi hade gett upp hoppet. Uppvärmningen. Vadå då? Uppvärmningen, du halta ut. Jag hade så jävla ont i foten där. Hela fotleden typ. Hade typ en spricka eller något. Men så kylde jag ner typ en halvtid. Sen gick så. För vi blir helt chockade. Vi tänkte nu är det kört. Vad ska ni...